nu ska vi faktiskt fokusera lite djupare på några sakfrågor. Tematiken är infrastruktur och det handlar faktiskt om allt från järnväg till hur vi skapar mer attraktiva samhällen och livsmiljöer och inte minst städer ska vi fördjupa oss i. Sverige är ju ett land med väldigt långa avstånd mellan orterna och ju längre norrut vi kommer desto längre blir också avstånden mellan städer och mellan samhällen. Samtidigt så finns ju mycket av naturens bidrag till de lösningar som ska hjälpa oss till grön omställning finns just där avstånden är som störst, där de är som längst. Då krävs det en grön infrastruktur. Det lyftes redan i akt 1. Men det går för sakta, är vi nog alla överens om. Behoven är stora och utan bättre infrastruktur så riskerar vi att den gröna omställningen bromsar in eller inte går tillräckligt snabbt. Eller att norra Sverige inte kan använda det tidsfönster som vi upplever finns just nu. Vi skulle haft med oss idag vår infrastrukturstrateg Maud Eriksson, men flygtrassel ställde till det så hon kan tyvärr inte vara med oss under förmiddagen. Men vi är jätteglada att vi kan välkomna en annan mycket kunnig person inom området och det är Joakim Berg som är marknads- och kommunikationschef på Norrtåg. Joakim, varmt välkommen upp. Ja. Ja, jag lämnar helt enkelt ordet till dig så får du guida oss lite i de här utmaningarna som finns kring den gröna omställningen och just infrastrukturens betydelse. Så får du vinka lite när jag har några minuter. Jag kommer att vinka till dig. Ja, vad bra. Jag tänker att det här är såna här frågor som man nog kan prata hur länge som helst om. Så att jag har en tendens att gärna snöa in på det och vandra vidare för länge. Framförallt ska jag säga det att när jag är ute och pratar om infrastruktur från Norrtågs perspektiv, och jag vet också att Maud, om hon hade stått här, hade gjort lite samma sak, är att vi sällan faktiskt vill prata om just den här fysiska infrastrukturen. Mycket pratar om hur kan vi bygga snabbare, finns det ny byggteknik så vi kan bygga på landbroar som minskar kostnaderna och skynda på byggtiden. Det finns mycket frågor om kapacitet, om hur många mötesspår ska man ha, var ska det vara dubbelspår, hur ser vi till att säkerställa omlastningen mellan olika transportmedel, oavsett om vi pratar om gods eller persontrafik. Så just det här med infrastrukturen blir oftast just en teknisk bas. Och det beror ju inte på att vi har glömt bort varför infrastrukturen finns till, utan det blir oftast att vi snabbt går ner på lösningarna. Jag tänkte ändå att jag ska fokusera på att lite backa ifrån det just nu. Vi har hört tidigare, och ni har säkert varit på Norrbotniabanans seminarium eller Botniska korridorens seminarium eller några andra seminarier här i Almedalen som just har pratat om planerna. Och jag såg bilden som Lotta visade kring den europeiska Scanmed-korridoren som vi är en del av, där man siktar att redan 2030 har byggt ut kapaciteten både för gods och persontrafik. Och det vi alldeles för sällan pratar om är ju faktiskt vad det här betyder. Vi har under ganska lång tid argumenterat för behovet av att bygga ut infrastrukturen just för att det ger väldigt stora nyttor. Då pratar man om restidsvinster, man pratar om besparade när det gäller koldioxidutsläpp och slipper tunga transporter på våra vägar och trängsel i städer som vi kanske kan bli av med så vi kan få mer attraktiva städer och sådär. Och det är argumentvis så tror jag vi förstår allihopa vad det här gör. Och man tänker, det här är ju fantastiskt. Och är man ute som jag lite grann har varit under många år nu en liten tåglobbyist så kan man säga att det är ju aldrig någon som är emot den. Alla är för det här med tåg. Och alla tycker så att man kommer med ett positivt budskap som blir alltid välkommen någonstans. Men återigen, det jag inte tror att vi riktigt förstår vad det här faktiskt innebär. Och det är nämligen att nu är vi på väg att lyckas. Vi har i norra Sverige under ett antal år nu på senaste tiden ändrat bilden ganska mycket av oss själva. Först förstod vi själva att vi kanske inte ska se oss som en nedläggningsregion eller någonting som tär på samhället Sverige, utan snarare att vi är ju faktiskt en enorm tillgång. Och om inte annat så ser man ju det på numera artiklar på Dagens Industri på första sidan där det faktiskt handlar om saker som händer här och inte bara om problem som vi har.
Och det betyder ju att vi har faktiskt lyckats. Vi har lyckats ändra den här bilden. Och det betyder också att vi har börjat attrahera väldigt mycket fler investeringar som har börjat attrahera andra investeringar. Och samma gäller ju med infrastrukturen. Vi har i stort sett lyckats. Nej, vi är inte färdiga. Och ni kanske hörde på min fråga där att det är lite frustration av att vi inte kan bli färdiga snabbt nog. Men det är fortfarande inom en greppbar framtid så kommer vi ha nått i mål. Ja, mål är ju alltid svårt att säga vars målet är. Men vi kommer ha gjort en förändring. Och vad betyder det här då? Jo, det betyder faktiskt att vi kommer ha ett helt annat samhälle som vi kommer att leva i än vad vi har idag. Det är inte så att vi kommer få lite bättre förhållanden. Det är inte så att jag som reser idag och försöker eller hitta kompetens till mitt företag att jag kommer ha lite bättre förutsättningar att göra det. Jag kommer ha helt andra förutsättningar. Alltså helt, det är som dag, natt och dag. Tänk er idag så är det så att vi har lokala arbetsmarknadsregioner. Och man, från Skellefteå så det är några som pendlar till universitetet i Umeå och några till Luleå och så där. Det är några kämpar som sitter där 2 timmar på bussen. Och just nu med vägombyggnaden sitter 2 väldigt skumpiga timmar på bussen där och kan inte jobba eller studera så mycket heller för det är bara en buss. Men alltså inom 10 år, och det kan vi säga för alla som planerar, det är mindre än en busshandling bort, bussupphandling bort, så kommer vi ha alltså under timmen i enkel resväg. Det är ju för alla som har bott någon annanstans så förstår man ju att alltså, det är ju som vilket som helst, bor du här i Mälardalen så en timmes restid, det är ju fullt naturligt. Det har ju nästan alla. Och det är en sån företag som kommer vi helt plötsligt för Skellefteås del ha både Luleå, däremellan Piteå och Umeå i samma omfattning. Robertsfors däremellan och till och med så att vi kanske klarar av att nå oss ner till Nordmaling. Och för de som är lite mer sådär, ja, men jag kan tänka mig resa lite grann för det där superspännande jobbet. Eller jag kan sälja mina konsulttjänster till någon där borta. Så kommer jag ända ner till Övik och kanske upp en bit förbi Luleå. Upp till Boden såklart som det här kommer förlängas till. Där vi har ett epicentrum som Norrbotten själva vill prata om. Där det attraheras nu jättestora etableringar där också. Och det är något som vi verkligen måste börja förstå nu. Att det här är som sagt inte längre en pamflett eller ett argument som många köper. Som vi som åker runt och försöker attrahera investeringar eller attrahera etableringar. Skriver på ett papper eller håller på en snygg PowerPoint. Utan det är faktiskt snart en verklighet. För oavsett när vi blir färdiga med Norrbotniabanan eller Nya Ostkustbanan så att vi lika gärna kommer på 1 timme och 50 minuter ner till Sundsvall eller 3,5 timme ner till Stockholm. Så det är inte längre bort än att vi måste börja planera för det i våran vardag. Jag, oavsett var jag befinner mig just nu, måste faktiskt börja inse att det är de förutsättningar som jag ska leva i. Och det är ju faktiskt helt andra förutsättningar än idag. Och jag tror att det är viktigt att vi börjar förstå det här, att det är faktiskt så att vi är på väg att lyckas. Och det betyder att jag nu idag måste förändra lite mitt sätt att tänka. För går vi bara 10 år framåt i tiden, så ja, då kommer vi alltså ha de restiderna som innebär också att jag som företagare som ska sälja mina företagstjänster inte bara har en kund, utan jag kan ha 10 kunder. Jag kan tillsammans när jag söker människor som söker bostäder dessutom så kanske det kommer vara på helt andra ställen. Och tittar vi bland annat, Sweco gjorde ju en rapport nyligen som handlade om Sveriges nya geografi. Där man ser att just de här flyttmönstren börjar justeras och förändras. Och det beror ju mycket på att man har lite andra värderingar när man söker sitt boende. Lite andra värderingar hur man kan kombinera jobb och friluftsliv. Och det är ju just de här mindre kommunerna som är de som kanske är bäst på att faktiskt erbjuda det. Så länge de ligger inom räckvidd för större områden, större städer. Och det är det som vi kan erbjuda här och nu när den här infrastrukturen är på plats. Så när vi bygger Robertsfors station så kanske det inte är en galleria som är det viktigaste. Utan det kanske är så att det precis runt omkring där så finns det en massa småhustomter eller radhus och parhus och en del bostadsrätter och hyresrätter som finns precis i nära angrepp till Robertsfors. För från Robertsfors kan du utan problem pendla till Boden och H2 Green Steel. För du kan ju på tåget, till skillnad från bussen, kan du jobba. Och få det som arbetstiden eller pendlingstid är lika med arbetstid som vi nu får fler och fler företag att vända sig till. Och jag tror att de här förutsättningarna gäller för allt som vi också erbjuder. Vi är ju vana att titta på hur ser vårt föreningsliv ut. Ja, men vi har de här sporterna. Vi har lite brister i att vi har lite få som håller på med den här sporten just på våran ort. Så att de som är intresserade har svårt att hitta det. Ja, men på 40 minuter, det är ju kortare än vad jag har till vissa av de ridskolorna som min dotter är intresserad av. Så kan jag kanske ta mig till en ort där den idrotten är en jättestor idrott.
eller bara möjligheten att vårt lag som vi lyckas få ihop här har helt plötsligt kanske 5-6 lag inom räckvidd som vi kan bara ha en lokal serie för. Vi kan börja konkurrera, vi kan börja bygga upp en tillräcklig bas för att också sen kunna få lite spets och få fler elitlag och möjligheter att elitsatsa utan att behöva flytta någon helt annanstans redan som 14, 15, 16-åring. Och det här utbudet som nu kommer att vara ett helt annat, det är återigen, det är faktiskt inom planeringen. Jag som håller på med tåg, jag måste börja köpa tåg och fatta beslut om att köpa tåg inom de närmaste 2-3 åren. Det betyder att vi, våra ägare, alltså regionerna, måste kunna vara modiga att redan nu, nästan nu i sina underlag, säga att ja, just det, det är något helt annat vi ska planera för. Vi kan inte tillåta att en bussupphandling som går på 10 år går iväg där man bygger på dagens förutsättningar. För det kommer ju innebära att vi landar helt fel när det här väl är på plats. Och det gäller ju faktiskt inte bara i de nordsydliga. Det gäller inte bara Skellefteå. Det gäller lika väl i Umeå, det gäller lika väl på våra tvärstråk. Nu jobbar man väldigt mycket för, i Kvarkerådet för en ny fast förbindelse. Ja, med tanke på det som händer i omvärlden och allt sådär. Det är inte omöjligt att den kan vara på plats om 15-20 år. Och 15-20 år är inte heller särskilt långt. Då har vi också återigen har vi öppnat upp oss mot Finland och Vasa där det finns massvis med regioner som liknar som oss och väldigt mycket utbyten vi har. Kanske strax därefter pratar vi om att ja, men järnvägen är ju snart färdig till Hemavan. Vad händer då? När Hemavan, som redan idag är väldigt stark, ska se ut som Åre. För Åres stora fördel är att de har en järnvägsförbindelse. Helt plötsligt så inser vi att oj då, det var inte stopp här nu. Vi har inte nått piken. Vi hade någonting långt mycket mer än så. Så jag tror att det stora medskicket när det gäller just infrastrukturen är att kanske inte fundera så mycket om hur går det med den där med Norrbotniabanan egentligen, utan faktiskt förstå att det är en helt annan verklighet som vi måste börja planera för. För det kommer också väcka en del tankar i att men hur ska jag jobba nu för att faktiskt dra nytta av det här på bästa sätt? Tack så mycket, Jocke. Tack för att du verkligen visar den här och delar med dig av den här visionen till oss. För att det är nu vi behöver börja planera för det som också är det nya norra Sverige i det här perspektivet. Verkligen. Du kommer tillbaka om en stund. Absolut. Det här med behovet av förnyelse och förändring, det är starkt och stort inom fler områden som vi kan koppla till det här med infrastruktur. Nu har vi pratat fysisk infrastruktur i form av järnväg och betydelse av inte minst Norrbotniabanan. Men för att vi ska vara relevanta oavsett bransch eller sektor så är kapacitet till snabb förändring och anpassning alldeles nödvändig. Det är ett förhållningssätt som krävs av oss för att vi ska kunna göra verklighet av det gröna. Magnus Rudehäll är enhetschef i digitalisering och innovationsledning hos Region Västerbotten. Varmt välkommen upp. Du ska berätta mer om det här och just kring digitalisering. Välkommen. Tack Anna. Det är ju jätteroligt att få vara här och få lyfta upp de här områdena. Hade vi haft mer tid hade jag kanske gjort en gallup och frågat vad är digitalisering och fått några intryck för det. Digitalisering och innovation är ju två ganska svårdefinierade begrepp. Jag brukar säga att frågar man en församling vad digitalisering är ungefär samma sak som att fråga vad är en religion för någonting. Nästan alla människor har en uppfattning om det. Som Anna inledde så är det också avgörande frågor just de här områdena. Och de sitter ihop. Digitalisering och innovation kan man säga en väl fungerande symbios ungefär som svamp och träd blir när det kommer en lav. Du kan egentligen inte göra innovation idag utan att digitalisering finns med. Och digitalisering är ju lätt, ett enkelt sätt att se det brukar jag använda 3S. Det handlar om saker, sätt och samhälle. Någonstans använder vi en sak och det förändrar vårt sätt. Och när tillräckligt många ändrar sitt sätt, då ändras också samhället. Vi brukar ha en del problematik då, att ibland hinner inte politik och lagstiftning och sånt med och hindrar upp det. Och det är sådana regulatoriska saker vi också behöver lyfta fram längre fram, hur vi ska hantera det på ett bättre sätt. Tittar man på innovation så handlar det om hur vi tar tillvara på idéer och omsätter de här idéerna till nytta någonstans. Tidigare så förknippade man ju väldigt ofta innovation, att det var forskning och produkter som oftast utkom från forsknings, alltså universitet eller stora företag. Där har vi ju sett en utveckling som jag försökt illustrera på den här
bilden lite grann, hur innovationen har utvecklats. Och vi går nu genom innovationsområdet mot att från att ha släppt kanske det som är forskning, akademinära knutet och fokus på investeringar, sakta rört sig fram till det som brukar kallas för tredje generationens innovationspolitik. Där vi nu börjar adressera samhällsutmaningar istället. Vi måste hålla ihop det här. Jag tycker exemplet som beskrivs från Skellefteå med Northvolt är ett exempel på det som Peter Larsson sa. Det handlar inte bara om att etablera en fabrik. Det handlar också om att förändra ett samhälle i grunden. Det lyftes på senare av Helena Lindahl som sa, det här sprider sig utanför det här. Jag bor i Robertsfors och då kommer det. Och hur skapar vi de här förutsättningarna att liksom göra det? Att få den här förändringskraften. Att få transformation. Och där måste vi tillsammans försöka hålla ihop det här. För det här att det har blivit bredare och bredare utmaningar. Det gör också att vi måste involvera allt fler aktörer. Det är inte längre universiteten. Det handlar om offentlig sektor, det handlar om näringsliv och det handlar om civilsamhället. Som också är med och skapar det nya samhället för det. Så där ser vi en stor utmaning. Och tittar man i vår regionala utvecklingsstrategi så definierar vi det här området att Västerbotten ska bli ett nytänkande, en nytänkande och smart region. Och hur skapar vi förutsättningar för det? Ja, som det ser ut i Västerbotten måste vi bli ännu bättre. Vi är duktiga idag på samverkan. Men vi måste bli ännu duktigare på det. Att knyta och hålla ihop det på längre sikt. Att få det. Vi måste se till det vi har ett embryo nu. Att bli en innovationsmotor för hållbar utveckling. Och få det att spridas till det här. Och rubriken på varumärkesseminariet är ju vad händer i norra Sverige? Och jag tänker vi har hört flera exempel där fokus nu, strålkastarlampan, är på norra Sverige. Vi har exemplifierat med Skellefteå också. Men vi ska inte glömma bort att det händer mer saker runt omkring det. Och jag tänkte exemplifiera med det. För tittar man rent generellt så har vi varit extremt duktiga på att ta tillvara olika händelser i Västerbotten. Man kan börja någonstans i 1600-talet och gå framåt. Så har vi följt med de olika revolutioner som har skett och epoker. Och i grunden har det varit på naturresurser. Som man också kan säga att Northvolt i grunden nu har etablerats kring. Vi har följt dem i olika skiften och varit väldigt duktiga på att anpassa oss och finnas med att vara relevanta. På den där resan har vi också, förutom de naturresurserna, skog, vatten, mineral och det som är grundstommen, har vi adderat kultur. Vi har adderat kunskap. Vi fick ett universitet i länet i slutet av 60-talet och det har adderats och fyllt på. Men ska vi göra en utblick och ett nedslag någonstans utanför kustremsan, de två stora städerna, hade jag tänkt exemplifiera med Vilhelmina som ett exempel. Det är en av våra inlandskommuner, vi kallar det fjällkommun ibland, en av våra mindre kommuner. Tittar man där och följer de här epokerna så minns ni vad som hände på 60-talet. Då var det också en stor förändringsrush. Då byggde man kraftverk, vattenverk i Västerbotten. Och en av de platserna man byggde en kraftstation på då, det heter Stalon. Ni som har varit i fjällen vet att det finns en korsning i Stalon man passerar ganska fort. Det fanns en gång i tiden en mack där. Men det finns också ett väldigt framgångsrikt företag som heter Stalon. Som är världsledande på ljuddämpare idag. Och det är också ett exempel där man inte har flyttat ut. Utan man har expanderat i lilla Stalon. Man har fortsatt att produktutveckla och göra allting. Man har fyrdubblat kapaciteten för att göra det. I en fabrik som ligger i det som många skulle säga mitt i ingenting. Väldigt långt bort. Det är 6 mil till närmaste tätort. Men man väljer att ha kvar. Och allting utom kartongen görs där. Så det finns en koppling där. Hade vi inte haft den förra stora utbyggnaden av vattenkraftverk, då kanske vi inte hade haft det här heller. Som finns med. Går man ner och tittar på hållbarhetsaspekterna och hållbarhetsutmaningarna, så finns det också en del kopplat till det. Och så kan det bli en bra övergång till Kristina som kommer att prata om fastigheter snart. Så vet vi att det är i princip till alla fastigheter så har vi ett avloppsnätverk som knyter ihop det här. Nästan i Europas alla avloppsnät byggdes samtidigt. De är lika gamla. Det finns lika stort behov. Det finns alltså en jättemarknad. Och i Vilhelmina finns det också ett företag som nu har utvecklat och har den enda liksom lösningen för lining. Alltså när man går in i gamla rör och lägger på glasfiber inuti dem. Som faktiskt håller miljökraven idag.
De är världsledande på det. Där ser vi en jättemarknad för det, som ett annat exempel på det kommer. Och det kanske mest intressanta, det är Ecoclime som nu planerar att bygga en fabrik, alltså inte av Northvolts kaliber utan i en ny fabrik i Vilhelmina, för att de ska kunna tillverka den värmeväxlare de egentligen gör, för att ta tillvara på spillvärme i avloppsvatten för det. Men det innebär 35 nya jobb i Vilhelmina som en liten ort, och det är också en stor utmaning där. Så det var ett exempel kopplat till också att se de här delarna. Men tillbaka till digitalisering och innovation, så var det här några exempel. Och vi måste få se fler såna här exempel, och vi måste få se det i hela Västerbotten. Och då kommer en fortsatt satsning på digitalisering och innovation att vara avgörande. EU-kommissionen är ju otroligt tydliga. De pratar ju om twin transitions, den gröna omställningen och den digitala omställningen. Och de måste sitta ihop. Och därför behöver vi fortsätta att hålla ihop dem och jobba med det. Och ska vi klara det i Västerbotten framåt, då måste vi bli ännu duktigare på att kraftsamla, hålla ihop de här delarna och knyta ihop det. Och nu tog jag tre exempel från näringslivet i en liten ort som händer just nu. Men vi har också kommuner, vi har civilsamhället. Kommunerna, de behöver också förändra det. Ska de klara av den här omställningen, demografiutmaningarna som kommer med det här, så måste de också hitta lösningar. Jag lyssnade på Skellefteå kommuns kommunchef igår, Kristina Sundin Jonsson. Hon beskrev att Skellefteå kommun levererar 600 tjänster idag till sina invånare. Och som en snitt när man tittar. De flesta av dem är digitala, men inte alla än. Och här måste vi hitta nya sätt om vi ska klara av det, på att kliva in. För det är ju faktiskt så också, som man inte ska glömma bort när vi tittar på våra mindre kommuner. Om vi tar Sorsele kommun och Skellefteå kommun, så har de samma uppdrag som de ska utföra i stort sett. Och den här 600 tjänsterna, det kan ju nästan liknas som en marokkansk kryddmarknad ibland. Det är väldigt stora skillnader om du jämför med traditionellt företag, vad du ska klara av att göra. Så där tror jag det finns. Men sist men inte minst måste vi också bli ännu duktigare på att involvera då civilsamhället och i de här processerna, för att få den här hela delen, så att vi får en hel omvandling om samhället. Jag tror jag stannar där. Magnus, och du kommer också tillbaka till oss alldeles strax här och ska vara med och diskutera på scenen. Ja, när nu investeringarna i grön omställning har en otrolig kraft och hög hastighet i norra Sverige, så är det också så att vi behöver fler människor, både till de nya jobb som skapas, men också till jobb som kommer när redan befintliga företag expanderar. Och förstås, som Rickard Karstedt nämnde i sin inledning, vi har också en demografisk utveckling som gör att vi behöver fler människor som kan ta de jobb som skapas och finns i Västerbotten. Kort sagt, behöver fler välja att flytta till Västerbotten och att upptäcka Västerbotten och se vad är det för livsmiljöer vi har här. Det krävs inte bara ett intressant arbete för att välja att flytta till en ny plats. Det krävs mer än så. Och Fastighetsägarna och Handelns utredningsinstitut har tagit reda på olika strategier som behövs för att skapa ett mer intressant och attraktivt stadsliv. Jag ska välkomna Kristina Friberg från Fastighetsägarna, näringspolitiskt ansvarig och expert på stadsutveckling, upp på scenen. Och du ska ge oss en liten kort inflygning i vad som krävs för att skapa attraktiva samhällen och städer. Välkommen. Tack så mycket. Ja, jag sa till Magnus att kan få en bra övergång, och det tycker jag att jag fick också. Så nästan som jag hade kunnat lämna den här bilden framme med inkluderande innovationsprocesser. För precis som vi hörde här alldeles nyss, så ska vi kunna attrahera talanger och hantera den kompetensförsörjning som nu behövs när allt ljus riktas mot norra Sverige, så behöver vi ett rikare stadsliv. Det är avgörande. Det är mycket som behövs, men i första hand så flyttar man inte för ett jobb, utan man flyttar för en upplevelse. Och tittar vi på våra stadskärnor, som många gånger är också ögat ut mot världen, så är det, var det ju så förut att du åkte man ju till stadskärnan för att handla, men så är det ju inte idag, utan vi åker ju dit för att mötas, för att uppleva, för att äta, och när vi väl är där så handlar vi.
Och de här ödetorgen som vi har sett, de måste vi fylla med liv och fylla med människor. Och då måste vi också inkludera människor i att utveckla våra städer. Inom fastighetsägarna så har vi som sagt nyligen släppt en rapport som är en delrapport till vår rapport City Index. Och City Index är då en kartläggning av Sveriges alla stadskärnor, hur det går utvecklingsmässigt. Och vi släpper också, och den släpper vi i oktober, och sen så tittar vi också på varje specifik stadskärna, hur det går och hur den utvecklas. Därför att vi tror på det här med att följa människan. Och ska vi kunna göra det så behöver vi också mäta och ta reda på vad är det människor vill ha. Och vad är det som skapar flöden, vad är det som skapar omsättning. Så det är lite grann grunden till att vi också nu har börjat släppa sen i fjol då en delrapport där vi tittar på trenderna lite djupare också. Där vi för lite djupare dialoger med de olika experter som har kommit lite längre kanske i vissa fall. När det gäller då verksamhetsföreträdare som vågar testa nya koncept och vågar jobba tillsammans och samverka. Men också i nära samarbete med forskning. Och varför är då det här viktigt för oss som branschorganisation och för fastighetsägare? Och det är ju för att vi är helt övertygade om att en attraktiv stad gynnar alla. För får vi en attraktiv stad, då får vi en ökad inflyttning och vi lockar då talanger som jag var inne på tidigare. Vi får fler etableringar, investeringar och vi får nya företag, bättre arbetsmarknad och det gynnar ju kommunen som helhet. Vi får en mer välmående kommun och bättre skatteintäkter och bättre underlag för att utveckla våra städer vidare. Så därför tror vi att här ligger det i allas intresse. Och fastighetsägare har en stor möjlighet att påverka värdet på sina fastigheter genom att fylla det med rätt innehåll. Och att kunna dela på ytor både inom sin fastighet och i inomhusmiljöer men också i alla omgivande gatorum som fyller då omgivningen med liv och myller och därmed lockar andra människor att vistas där, vilket ger ett ökat värde för de verksamheter som finns där. Och nu ska vi se, den där var väldigt tom. Ja, där kommer den fram. Det vi har tittat på i årets rapport är just detta med branschbredden. Därför som jag nämnde inledningsvis så fylls inte våra stadskärnor lika mycket idag med handel. Men här kan vi se en skillnad när det gäller just medelstora och mindre städer, småstäder. Där är fortfarande så att handel som här är blå, en stor del av stadskärnan, även om det inte är främsta skälet till att vi åker dit. Men vi kan också se att om man tillför en ny bransch eller en ny kontorsverksamhet. För kontoren har en stor betydelse för våra stadskärnor. Och det märkte vi inte minst under pandemin när vi fick en minskad omsättning. Och de kommer att vara viktiga även fortsättningsvis för att kunna skapa underlag för konsumtion under dagtid och skapa flöden. Men även kvällstid naturligtvis, att man stannar kvar och konsumerar och äter och upplever i kulturen, av kulturen. Och tillför man då en ny kontorsverksamhet i en stadskärna så ökar omsättningen med 3,5%. Och det här gynnar framför allt de små och medelstora städerna som inte har kommit lika långt kanske i att bredda sin verksamhet i våra stadskärnor. Och tittar man på den här bilden då, just när det gäller besökare, vi har gjort regressionsanalyser, det sa jag inte inledningsvis, men vi har försökt titta på det här då med just besöksflöden och branschbredd. Är det så att det ökar flödena till våra stadskärnor om vi breddar branscherna? Ja, det vi kan se är att antalet besökare ökar om vi har fler branscher i stadskärnan. Och det är ju inte så konstigt att det kanske är framförallt är större städer som har det. Men här ser vi en stor potential att för mindre och medelstora städer att släppa in fler branscher, både när det gäller kontorsverksamheter men också handel och andra verksamheter. För tittar vi på handeln då, så är det ju fortfarande så som jag nämnde att småstäder har ju en stor del av handeln i sina stadskärnor. Men om man då släpper in en ny handelsbransch så ökar då omsättning, eller så ökar antalet besökare i småstäder och medelstora städer med 3,3%. Så här är också en enorm potential för att kunna bidra till
ökade flöden i stadskärnorna. Det som kanske inte heller är så förvånande är ju just att kulturen har en viktig roll som dragare till våra stadskärnor, och då måste vi också möjliggöra att vi kan hyra ut till kulturen i våra lokaler, att det inte måste vara momspliktiga verksamheter, men också att man ger plats i gatorummet för kulturen så att man också kan få vara där och skapa kultur. Och då gäller det både att ge plats för etablerade verksamheter, men också för människor, som Magnus var inne på, att vi får vara med och skapa kulturen, att vi avsätter del av gatorum där människor känner sig välkomna att vara med och skapa tillåtande. Så här krävs också ett mod för kommuner att våga släppa in och våga tillhandahålla ytor för offentlig allmän platsmark för att verka och skapa, helt enkelt. För vi ser att när en ny typ av kulturverksamhet etablerar sig så ökar omsättningen i snitt med 4,3%. Så det är en jätteviktig del för att få fart på våra stadskärnor. Ja, det här är en väldigt omfattande rapport och vi har många spännande och fördjupande exempel på vad man kan göra, så att, som vi bygger på 6 olika teman, bland annat då att det är viktigt att jobba med staden gemensam vision. Och det kanske inte är någon nyhet att vi ska jobba tillsammans som gemensam vision, men vi behöver också börja göra, för precis som vi har hört här tidigare så händer ju det här nu, och ska vi kunna attrahera talanger så behöver vi börja göra nu. Och då behöver vi förstärka också med ett nischat utbud. Vi måste vara modiga där och tänka, hur sätter vi oss på kartan? Vad skulle attrahera och få oss att framstå som spännande och nytänkande? Och följa människan, som jag sa inledningsvis, med data och delaktighet. Vad är det människor vill ha? Inte vad det är vi själva vill ha, utan vad är det människor, de talanger vi ska attrahera här? Vad är det de vill ha? Och låta dem vara med och skapa i våra stadsmiljöer. Och att också möta medvetna konsumenter med nya koncept. Och här måste vi våga tänka lite nytt med att låta verksamheter som kanske inte har ett naturligt samband dela ytor med varandra och kunna verka tillsammans för att skapa just det här flödet och livet och rörelsen. Och det ger ju också i sig en tryggare stadskärna, att vi får flöden både på dag- och kvällstid. Så att det finns många effekter med det, och också mer hållbar stadskärna där vi kan dela på ytor. Men satsa på synergi med givande grannar. Alltså, hur kan vi dra till varandra? Och här behöver vi tänka mer än att vi delar upp våra städer i olika delar och olika identiteter i stadskärnan. Vad är det som attraherar den här målgruppen så att man fyller alla behov inom olika delar av stadskärnan? Och att lyfta, som jag sa, stadslivet med kultur är givet, och att skapa plats för möten med ökad flexibilitet. Så att vi tänker när vi bygger och eller när vi omvandlar lokaler att här ska flera olika verksamheter kunna dela på samma yta och tillgodose många olika behov. Och då tror vi att man behöver modernisera hyreslagstiftningen som gör det möjligt att dela på ytor. Att vi inte är för låsta i att ett lokalkontrakt på en yta, utan att det också går att dela på kontrakten lättare. Och vi, som jag nämnde, också att ta bort hinder i skattelagstiftningen tror vi är jätteviktigt för att kunna få in kulturella verksamheter, föreningar och andra aktörer att ta plats i våra tomma lokaler. Och att se över stadsbyggnadsprocesserna så att det här går fortare. Nu säger jag att jag har kort om tid kvar, och då ska jag bara också nämna att vi här i veckan har varit ganska tydliga från fastighetsägarna och gått ut med att det behövs en reformagenda för att möta de här gröna industrialiseringarna i norra Sverige. Stadsutveckling har jag pratat om nu, men också långsiktig energiförsörjning, goda villkor för kapitalförsörjningen och förutsättningar för byggande. De här tillståndsprocesserna måste gå fortare. Och skynda på alla former av tillståndsprocesser och att prioritera infrastrukturen kommer vi tillbaka till här då. Sist men inte minst, jätteviktigt för att vi ska kunna ha en tillgänglighet. Tack så jättemycket, Kristina. Och du kommer ju tillbaka lite senare upp på scenen för det avslutande samtalet.
Ja, i nästan allt vi gör så har ju energin en avgörande roll. Och när det kommer till både industrins gröna omställning och omställningen till det hållbara samhället så skulle jag vilja säga att energin är A och O. Det är en förutsättning för att detta ska lyckas. Det gäller lokalt, det gäller regionalt, nationellt och förstås globalt. För det här hänger ju ihop. Och därför så har vi Joakim Nordin från Skellefteå Kraft med oss. Som ska egentligen guida oss i frågeställningen som jag tror att vi alla ställer oss. Hur säkrar vi att vi har då energin, den gröna energin, när vi behöver den, där vi behöver den och i tillräcklig mängd? Varsågod Joakim. Tack. Ja, men det är ju precis därför vi finns, Skellefteå Kraft. Det är ju vi som ska hjälpa till med det. Nej, men jag tror vi måste kanske backa tillbaka lite grann och tänka på den här gröna omställningen som vi alla pratar om. Vars kommer den ifrån egentligen? Varför har vi en grön omställning och varför är Västerbotten i centrum i Sverige, centrum i Europa, centrum i världen? Det är för att vi har investerat. Det är ingenting som har kommit flygande till oss, utan det är att vi har investerat historiskt i vattenkraften som vi hörde tidigare. Som är ryggraden. Och det ska jag vilja säga fortfarande är den absolut största styrkan, den komparativa fördelen vi har i Sverige och då framförallt i norra Sverige. För vattenkraften har någonting som ingen annan energislag har. Den är förnybar, vilket är absolut nyckeln. Men framförallt så är den reglerbar. Och den möjliggör att vi har också kunnat investera i vindkraft. Och vi var väldigt tidiga i Västerbotten, tidiga i Skellefteå Kraft att investera stort i vindkraft. Men den andra absolut viktigaste delen, Peter Larsson brukar säga att den gröna revolutionen, omställningen, den började i Högnäs när vi investerade i elnätet. Vi gjorde en jättestor investering i Skellefteå Kraft tillsammans med Svenska Kraftnät för att kunna egentligen ta emot väldigt mycket vindkraft i norra Sverige. Men bieffekten av det, förutom att det successivt har byggts mer vindkraft, är också att vi har en enorm möjlighet för konsumtion. För att kunna, för det första, ta emot sådana industrier som Northvolt, sådana elintensiva industrier som i sin tur är nyckeln för hela elektrifieringen av samhället, av transportsektorn. Det är ju batterier som är i centrum. Men det också skapar möjligheter för alla industrier och hela samhällena i Västerbotten och norra Sverige att verkligen ställa om. Att verkligen komma bort från det fossila snabbt. Och, så elnäten, elinfrastrukturen är extremt viktig. Men alla de här sakerna hänger ihop. Northvolt hade inte etablerat sig i Skellefteå om det inte var för att det fanns tillgängliga investeringar redan gjorda i infrastruktur. Jag brukar säga att infrastrukturinvesteringar kan aldrig misslyckas. På något sätt så blir det, de kan vara lite feltajmade möjligtvis, att man har gjort vissa saker för tidigt. Men de skapar möjligheter för tillväxt. Och tittar vi nu i södra Sverige så är det mycket det som är utmaningarna. Där har man inte gjort tillräckliga investeringar både i när det gäller förnybar energi men inte heller elnätsinvesteringar. Så de har inte samma möjligheter som vi i norra Sverige, utan det är som att vi har två olika länder. Det södra Sverige har mer liknande förutsättningar som Europa. Men det här måste vi nu nyttja i norra Sverige. Ingenting är klart. Vi pratar som om allting redan har hänt. Men egentligen har vi bara skapat oss ett fönster, en möjlighet som vi nu måste ta chansen att nyttja. Och jag tror att en otroligt viktig sak, Magnus var inne på det, hela den här inställningen nu. Nu gäller det att våga vara de som leder. De som går först. De som vågar ta lite risker. För då löser vi massa andra utmaningar också. Kompetensförsörjning är en jätteutmaning i Västerbotten. Men jag tror att om vi fortsätter nu och investera i infrastruktur, i förnybar kraft. Jag tycker att kommunerna ska ju helst slåss om vindkraftsinvesteringar i framtiden.
Men då måste vi se till att de kommuner som investerar i vindkraft också får möjlighet eller skapa sig själv möjligheter att nyttja den här förnybara energin till att locka nya industrier och till att ställa om hela sina egna samhällen. Och det tror jag, det lockar folk. Det lockar människor. Man vill vara med där det händer. Där man går först i hela världen och visa hur en hållbar omställning går till. Dit vill människor flytta. Och det tycker jag har redan visat sig i Skellefteå. För egentligen är det ju hela gröna omställningen har ju än så länge bara hänt i Skellefteå. Det har tagits massvis med beslut och det kommer att hända i hela Norrland. Men det är egentligen bara i Skellefteå vi riktigt har hunnit få de här stora nya jobben. Allt annat kommer runt omkring. Men det är ju jättetydligt vad som kommer runt omkring. För Northvolt är ju inte bara Northvolt. Northvolt är ju ett kluster av företag runt omkring. Northvolt är att hela samhället måste växa på alla fronter. Och jag tycker att det här ska inte bara hända i Skellefteå. Det här ska hända i alla kommuner i regionen. Och vi på Skellefteå Kraft finns ju till, för allting är inte klart. Även om vi har massa vindkraft investerat så har vi fortfarande inte investerat tillräckligt i elnäten. Och det gäller både Svenska Kraftnät som nu har tagit beslut att investera 8,4 miljarder som kommer att ge jättebra förutsättningar. Men det gäller också för oss som Skellefteå Kraft tillsammans med kommunerna att fortsätta att investera i elnätet. För det är faktiskt så, jag menar, även om vi har mycket vindkraft runt Lycksele så är det inte så att det är färdiga elnät som man när som helst kan säga att vi kan också ta emot en Northvolt-fabrik. Utan infrastrukturen och att våga satsa på infrastruktur kommer vara otroligt viktigt. Men jag tror det här modet att fortsätta nu framåt och se Northvolt som första pusselbiten, det är otroligt viktigt. Och att vi har modiga politiker, modiga personer i näringslivet som vågar nu nyttja det här fönstret vi har. För gör vi inte det så det ska jag inte gå in på. Det är så tråkigt att berätta om det som händer om vi inte tar chansen. Men helt klart är ju att sådana som vi på Skellefteå Kraft kan jobba ännu mer ihop med att se till att göra verklighet av de möjligheter vi har. Det är väl egentligen det som jag tycker är den viktigaste biten. Men vi måste se den här förnybara energin som någonting som är minst lika viktigt som skogen, som malmen, som de här andra förutsättningar som vi har levt på historiskt i Västerbotten, i norra Sverige. Jag tror att den här är mer värd än guld, om man ska vara helt ärlig. Jag har träffat nu folk, vi har ju haft mycket besökare uppe i Skellefteå från hela Europa. Och det är ju till och med så att de nu börjar se oss som ett litet hot. Det är nästan så att man vill förändra regleringar för att det ska bli... Man vill inte tappa jobben upp till norra Sverige. Så jag tror inte att vi får inte bara tro att det kommer att lösa av sig själv. Utan vi måste verkligen nu ta ledartröjan och fortsätta att gasa. Och se att det är bara de första pusselbitarna som har hänt ännu. Det är nu vi ska gasa. Stanna där. Tusen tack, Joakim. Jag tänker en fundering, frågeställning som dyker upp i mitt huvud också kopplat till det Helena Lindahl från Centerpartiet beskrev i den första akten. Det är det här risken för att vi kan behöva tacka nej till investeringar och etableringar på grund av att vi inte har tillräcklig kapacitet. Har du varit med om något sånt fall? Ser du att vi har någon uppenbar risk för det? Att vi utifrån tillgången på energi vid rätt plats och tidpunkt kan behöva tacka nej nu de närmaste åren? Ja, men det är ju sant att det är ju så på vissa platser nu. Och det beror ju på historiska skäl att vi har investerat för sent. Men om man bestämmer sig, jag kan säga vi på Skellefteå Kraft har en av våra strategiska mål är att aldrig behöva säga nej till en enda hållbar etablering. Mm.
Och det är från våran styrelse hela vägen upp. Det är en av våra huvudmål. Men det kommer ju inte av sig själv. Jag menar Skellefteå Kraft, vi investerar bara i elnät. Sen 2017 mellan 300 och 400 miljoner varje år i det regionala lokala elnätet. Vi har planer framåt att inte ligga under 350 miljoner heller de kommande 5 åren. Så det krävs stora satsningar. Men det är ju inte Skellefteå Kraft som bara löser allt. Det finns andra energibolag. Och det är ju också så att anslutningsavgifterna måste man vara med och betala från näringsliv. Och de kunder som ska använda det här också. Så att det här är någonting som vi måste göra tillsammans. Riskerna finns på vissa orter naturligtvis. Men jag tror att om man är proaktiv, verkligen sätter sig in i frågorna, sitter tillsammans med sitt elnätsbolag eller de spelare energibolagen runt omkring, då kommer man att kunna vara proaktiv och lösa det här. Ja, du pekar ju på att det är den här tidigare proaktiviteten som ni med flera har haft. Det är den som gör att dagens stora etableringar är möjliga. Så du pekar på något viktigt här, att inte slå oss till ro utan fortsätta tänka likadant. Det vi gör nu, det skapar ju förutsättningar för kommande investeringar och etableringar. Precis, och det blir på något sätt en självuppfyllande profetia. För vågar man vara proaktiv och våga satsa, då kommer det att komma utväxling på det. Så är det bara. Tack Jocke, du ska stanna kvar här. Och vi ska också välkomna återigen upp på scenen Kristina Friberg, Magnus Rudehäll och Joakim Berg. Så ska vi diskutera lite tillsammans om detta med infrastruktur och attraktivitet och olika aspekter på det. Ni har ju pratat om områden som tydliggör bilden av att det är väldigt många olika förutsättningar som behöver samspela för att vi ska få en bra utväxling och kunna ta tillvara på den gröna omställningens fulla potential. Vi har pratat infrastruktur, både fysisk och digital. Vi har pratat energi, attraktivitet, attraktiva stadskärnor. Hur ska vi få ihop det här? Och vem är det som bär ansvaret? Ska vi börja hos dig, Magnus? Hur tänker du? Hur får vi ihop det här? För det är så mycket som ska takta. Och det räcker inte bara att vi får till exempel infrastrukturen som ska förflytta människor och gods på plats. Utan det är just den här helheten som ni tillsammans representerar som är faktiskt många av nycklarna. Hur får vi ihop det? Hur tänker du? Ja, men jag tror att, som jag lyfte förut, så är väl det vi har... I många områden vi har gjort tidigare var vi duktiga på Västerbotten. Då var det att hålla ihop det här, att ha samverkan. Och ska man kunna göra den här kraftsamlingen också, måste vi fortsätta att utveckla det. Och det är som på flera olika nivåer. Jag brukar tänka att det som händer någonstans, det händer alltid lokalt. Någonstans på en plats. Och helst ska det ju ske i Västerbotten, någonstans där. Sen så är det en region, sen finns det en nationell och en europeisk del. Och alla de här har ju tagit. Och här måste vi vara starka tillsammans i Västerbotten. Och tillsammans med andra regioner i norra Sverige och knyta ihop det här för att ställa krav. Men det tror jag det gör att det krävs att vi blir duktigare på att hålla ihop det här. Och vi tittar ju nu utifrån den nya regionala innovationsstrategin hur vi ska kunna hålla. Och ibland kanske vi inte använder ordet leda utan vi kanske använder kurera, orkestrera. Hur håller vi ihop aktörer? Hur får vi aktörer i Västerbotten att bli starkare tillsammans? Att koppla ihop just de sakerna. För det tror jag, för att då måste vi också jobba med, inte kanske bara de här tekniska sakerna och hårda sakerna, utan även jobba kanske med det som jag tycker Joakim var inne på lite grann i slutet, det här att ha det här modet. Mm. Och ska man ha modet att våga göra det, då måste det också bli tillåtet att misslyckas, att hitta den här delen. För det är en stor del. Och där tror jag också vi har en lärdom att misslyckandet kan faktiskt vara något bra ibland. Det är oftast inte det, men vi måste lära oss utifrån det och kunna ta de stegen. För provar vi inte och är rädda för att misslyckas, då kommer vi inte att gå framåt heller. Tack Magnus. Vad tänker du Jocke? Jag tänker tyvärr att ofta brukar man säga att delat ansvar inte är någonting positivt, för det är ingen som känner ansvar. Men i det här fallet så tror jag faktiskt att vi alla måste inse att vi har ett ansvar. Och det är ju då allt från att man pratar på strategiska nivåer, så har ju vi upptäckt att oftast ligger också en nyckel i det absolut enklaste. För ska vi lyckas med det här så måste vi verkligen få med alla på resan. Och vi såg ett exempel i Västernorrland där man just skulle få fler att resa hållbart och välja det så att man också skulle kunna bygga ut kollektivtrafiken.
Och då räckte det inte med alla de här argumenten och förklara hur bra det här var. Och det räckte nästan inte ens med att ekonomiska incitament till enheterna för att de valde rätt. Utan det som krävdes var till slut att projektledaren för hela det här projektet helt enkelt åkte ner och satte sig med de här personerna som skulle resa hållbart och sa så här: här har ni kortet som man reser med. Det här hämtar ni ut på er enhetskontor eller hos administratören. Och så gör man så att man åker till en buss. Så här ser bussen ut. Så här ser hållplatsen ut. Så här kan ni betala. Då bipar man i den där apparaten där och så ler man åt busschauffören och då kommer man få komma ombord och så får man resa på sin resa. Alltså det var ju det som också blev den mest framgångsrika receptet för att få folk att resa, just för att det satt ganska många i den publiken som inte hade gjort det där valet och helt enkelt kände en osäkerhet för hur går det där egentligen till? Jag kanske inte har åkt bussen, jag gick i skolan och då behövde jag inga kort. Och den tröskeln gjorde att jag blev som rädd för att göra bort mig. Tänk om jag gör fel. Mm. Och jag tror att det är samma saker som vi möter, till exempel i digitaliseringen. Jag sitter som upphandlare, förstår inte hur jag ska använda det här. Jag fattar inte matematiken bakom all den här datan. Och då blir jag lite rädd för att nästan göra bort mig eller se dum ut. Och då väljer jag istället att säga nej eller att backa och säga att jag står kvar i det. Jag står kvar där jag står här, för här känner jag mig trygg och riskerar inte att göra bort mig. Aha, vilken klok reflektion, liksom att i det enkla, ibland är det precis där som lösningen finns. Och jag tänker också i mötet mellan människor som precis. Du visade på så tydligt i det där exemplet. Och då hjälper det om man inte helt enkelt har tillåtande, så man får också misslyckas och säga att det betyder inte att du gör bort dig. Mm, tack. Kristina, dina tankar kring det här, hur får vi ihop det? Ja, nej, men jag tror också precis som du säger att det går inte att sitta och vänta. Det här är ett gemensamt ansvar och jag tror inte heller att det finns någon som kan samordna hela den här omvandlingen och ta på sig den rollen, utan det behöver var och en bidra med och sätta sig ner och fundera vad kan vi göra i vår verksamhet och ha modet, som du var inne på också. Men jag tror framförallt, som jag var inne på tidigare också, att vi måste börja göra, därför att vi är duktiga på att samverka. Och det har vi varit länge och vi för mycket dialoger, men vi är lite för rädda för att våga kliva utanför och våga göra, utan vi vill gärna ha med oss alla och då tar det för lång tid. Så att jag tror att vi måste börja göra, och ibland, precis som du sa, man gör fel och man gör misstag, men vi lär oss av dem. Och kan vi bli kända för att här händer det saker, precis som du sa tidigare, det kommer att dra andra människor, för man vill vara med där det finns ett mod och där det sker innovationer och där man vågar testa, man vågar göra fel, man vågar lära sig av det och så går man tillbaka och så testar man igen. Så att jag ser fram emot att vi ska våga testa på många olika fronter och, precis som vi har pratat om, inom många olika områden samtidigt, och inte vara så rädd för att vad säger alla andra. Jag jobbar en del med Finland och de säger ju det att ja, men det tar så lång tid för er innan ni liksom, utan att nämna några andra exempel. Men det tar så lång tid för er innan, för ni ska diskutera så mycket. Och det är väl där jag känner att det vore jätteroligt om vi nu när vi har de här möjligheterna kunde visa på att här tar det inte lång tid. Här vågar vi testa, vi vågar göra fel och vi stöttar och backar upp varandra ändå, för här är vi innovativa. Så det är... Ja. Mod att våga och att göra snabbare. Ja, precis. Joakim. Snabba beslut, och vi kanske inte är kända för det då inom kommunen att ta de här snabba besluten, så det vill jag säga. Tack, Joakim. Det kanske märktes det, men jag tycker att vi är för blygsamma. Alltså vi har för lite visioner, och jag tror att om vi får en riktigt gemensam vision och målbild, och då är det inte bara, alltså vi har jättebra utvecklingsstrategi, vi har bra i kommunerna, bra strategier för hur vi ska få en hållbar plats för en bättre vardag, men jag tror vi måste ta det långt mycket längre än så. Vi måste vara, alltså vi har chansen nu, vi måste förstå det, vi har chansen att gå först i hela världen och visa resten av världen hur man räddar planeten. Alltså vi kan ha en stor stark tillväxt samtidigt som vi minskar alla klimatavtryck. Det har aldrig hänt förut. Om vi bara kan få den här gemensamma visionen och jobba mot den, för den gäller ju allt det vi har pratat om. Vi måste satsa på att 100% elektrifiera alla transporter, och det är flyg, det är tåg, det är biltrafiken, det är hamnar, det är allt. Vi måste göra det 100%. Det är aldrig gjort någon annanstans. Varför är det inte gjort? Det är inte möjligt någon annanstans. Vi har skapat förutsättningar för att göra det. Vi måste tillsammans jobba mot det. Och då blir vi alla inblandade. Städerna, när vi nu bygger och Skellefteå ska växa 30%. Då måste vi se till att vi ska göra det här som ingen annan har gjort. Vi ska elektrifiera fullt ut. Och det är all busstrafik, det är alla fordon inom stan. När vi bygger ska vi ha elektriska grävmaskiner, alla anläggningsmaskiner. Vi ska göra det som ingen annan har gjort.
Då är det jättelätt när man har en gemensam målbild att alla spelare, när vi bygger stadskärnor och annat, att vi gör det energismart, att vi nyttjar det som är våra styrkor. Så jag tror inte vi är dåliga på samarbete, men vi har inte tillräckligt spännande mål som vi alla vet att det är det här vi jobbar mot. Intressant och klokt. Vi ska se om vi har någon fråga från publiken här som vi ska fånga upp. Det är bara att räcka upp handen så kommer Isak med mikrofonen om det är någon som vill ställa en fråga här till panel och våra talare. Här framme har vi det. Säg gärna namn och var du kommer ifrån. Kristin heter jag. Jag jobbar inom kommunikation i Stockholm, så jag är här för att jag är mest nyfiken. Men det som jag tänker på när jag hör mycket av de här samtalen är det är mycket snack om att det saknas arbetskraft. Man måste dra arbetskraft, det är stora etableringar. Men de små bolagen som kommer också som ringverkan på att man får stora etableringar, man drar mycket arbetskraft, de kanske kommer med familjer som i sin tur också behöver ha förutsättningar för att leva och bo i städer och så vidare. Hur jobbar man med dem? Jag tror att du är ju helt på nyckeln. Alltså det handlar inte nu om att få hit folk och få fram bostäder, utan det handlar ju om att skapa någonting unikt där människor vill bo. Och jag tror att allt det här hänger ihop. För är man den plats i världen som blir känd att det är här man visar hur hela världen ska ställa om och hur ska, då, där vill folk också bo. Men då måste vi också bygga platser som matchar det. Det går inte att sen matchas det med en stad som inte är 100% hållbar, där du inte har livsmiljöer som verkligen är fantastiska. Så allt det här måste vi få ihop om vi ska locka familjer. Och jag tror ju faktiskt, du ska inte vara hård, jag har ju folk från Norrbotten i publiken här också. Jag tror att vi har ännu bättre förutsättningar i Västerbotten. I Norrbotten är det ju väldigt mycket mansdominerade yrken. Gruvindustrin, stålindustrin som ska ställa om och så vidare. Och de kommer att försöka vrida om det så att det blir en annan bild av de branscherna. Men i Skellefteå tror jag att vi har redan bättre förutsättningar att locka kvinnor, familjer och vi är inte riktigt lika, har inte riktigt samma bild att det är de mansdominerade yrkena. Tack Jocke. Kristina, du vill också ge ett perspektiv. Ja, jag var ju lite inne på det i min presentation, men jag tror att vi behöver bryta ner våra städer i mindre stadsdelar och se till att ha en god samhällsservice och ett bra tjänsteutbud och utbildningar och barnomsorg och många olika delar inom varje stadsdel och förtäta våra städer på det sättet. Men något som inte har pratat så mycket om heller är ju de här gröna fantastiska ytorna som vi har. Och de behöver vi också inrymma i våra städer på ett annat sätt så att vi välkomnar barnfamiljer samtidigt som vi ska förtäta och växa mer. Så att, det tror jag är en viktig del. Tack. Jocke? Jag tror att vi behöver faktiskt visa upp det vi har. Vi är världsledande inte bara inom industri utan även inom kultur och besöksnäring. Så vi har allt det här. Vi har det kanske inte alltid på våran ort. Men om vi faktiskt tittar oss lite runt omkring och som sagt alla fyra nordligaste regioner tillsammans skulle göra en karta över allt som vi erbjuder och som vi också snart kan nå på ganska korta restider, då kommer man också förstå att vi har ett väldigt starkt erbjudande tillsammans. Och det lockar ju uppenbarligen turister från hela världen, så jag tror också att det kommer duga för väldigt många. För det är precis som du säger, det är där de stora mängden jobb kommer att komma. Oerhört spännande diskussion och väldigt bra fråga från dig. Tack för den. Vi ska se om det är någon fler fråga i luften. Här har vi en fråga. Hej, Christian heter jag. Jag är chef för Vidde som är ett snöskoterbolag som vill elektrifiera snöskotern och vi etablerar oss i Västerbotten. Och det jag ser, det har tagit ganska lång tid för mig som inte bor i Västerbotten att förstå impact. Hur stort det faktiskt är det som sker där uppe. Jag saknar en del målbilder, alltså tydliga målbilder. Det är hit vi ska vara om 10 år. Alltså visualiserat tydligt med data så att man verkligen kan förstå. För det går många timmars prat för att komma till förståelsen av hur stort det faktiskt är. Jag tror att snabbare skulle det kunna gå om man gör mycket tydliga sådana målbilder. Tack för det medskicket, för det tycker jag, det var inte egentligen en fråga utan det var egentligen ett väldigt, väldigt gott råd till oss. Men jag tror att det ändå kan finnas någon kort reflektion här från panelen. Ska Jocke få börja och sen tar vi Magnus? Jag kan bara säga det att förra Almedalen, det vill säga för, vad är det nu, 2 år sedan,
då hade vi en roll-up här när vi skulle prata om vad som hände här uppe, och vi var så stolta för vi kunde skriva 100 miljarder i investeringar i norra Sverige. Det är dags att bygga infrastruktur. Och sen förstod vi väldigt snabbt att vi var väldigt fel ute och vi började räkna vidare. Och då kom vi till 1070 miljarder investeringar. Och kan man tänka det att vi för 2-3 år sedan så hade vi själva inte, det var alltså bara en bit in i nuvarande mandatperiod politiskt, så hade vi fortfarande inte själva grepp om hur stort det var. Och vi kunde inte heller redovisa, men hur många invånare behöver vi egentligen för att klara det här? Så att det är helt rätt, men man får också ge oss lite både kritik och vara snälla mot oss själva och säga att vi har ganska precis upptäckt det själva. Ja, jag tycker Jocke, vi har ju två Joakim här, det är liksom, det blir Jocke och Joakim kors och tvärs. Men bara för att återknyta till det nu du Jocke sa, så kopplade ju an till också det du sa Jocke Nordin, kring att den här the bigger picture, det är inte bara den här gröna omställningen hos ett antal och väldigt många industrier, utan det handlar om hela det hållbara samhället. Nu har jag lovat att släppa in Magnus här kopplat till det goda rådet. Nej, men jag var inne som Jocke här på, var också, jag tror också att vi ibland själva haft så fullt upp med allt som händer, att man ibland liksom, man ser inte skogen för alla träden. Och jag håller med dig att vi måste bli bättre på att visa upp och ha tydligare delar här. Vars vill vi? Titta lite längre bort på de delarna. Spännande, intressant. Då Jocke och sen Kristina. Nej, jag vill bara säga amen. Jag tror det är precis det som saknas. Alltså jag tycker vi har varit för dåliga på att sätta upp de här tillräckligt tydliga bilderna, målbilderna och visionerna. Så att du har identifierat utifrån och jag har sett inifrån. Så vi är överens. Analysen är klar. Kristina? Ja, nej, men jag håller med. Jätteviktigt. Och även om man tvingas revidera den här visionen då, därför att man har siktat kanske lite för lågt, så får man väl göra det. Men jag tror att det är jätteviktigt, som jag sa också, att vi får med oss människor i det här. För människor drar människor. Och kan vi få människor att se den här visionen och sprida den i sociala medier och andra sammanhang, som bygger den här första bilden av en plats och som gör det intressant att kanske besöka i första hand och kanske också förhoppningsvis att flytta och etablera sig. Så det är jätteviktigt, så att den är väldigt angelägen. Tack för det. Och tiden går fort när man har så här intressanta ämnen och så här kompetenta talare på scenen. Tack till er för att ni har bidragit, och tack till er för att ni har bidragit i det här samtalet om Västerbotten och det nya norra Sverige som växer fram. Samtalet kommer att fortsätta och vi vill jättegärna hålla kontakten med er också efter Almedalen. Så tack så jättemycket för idag. På återseende.